Går vi vidare och pratar om en annan straffrättslig påföljd som kan ges, utdömas istället för fängelse. Så det är alltså en fortsättning på de här eh, mina, mina genomgångar av de alternativa påföljderna. Eh, vi har ju två straff i Sverige. Det är böter och det är fängelse. Det är de två som nämns i straffskalorna till respektive brott. Men så vet vi också att vi kan utdöma andra så kallade straffrättsliga påföljder som ett alternativ istället för fängelse. Eh, vad gäller rättspsykiatrisk vård så innebär det eh, en tvångsvård, det vill säga att det här är inte en frivillig vård. Och det är en tvångsvård för allvarlig psykisk störning. Man ska också ha med sig här att det finns annan tvångsvård för allvarlig psykisk störning. Eh, men som inte är en straffrättslig påföljd. Utan om du lider av en allvarlig psykisk störning, du har inte begått något brott, men du är en, en fara för dig själv och andra, då kan, då kan det bli så att du tas. och din frihet alltså berövas under en period när du behöver vård. Det är då inte rättspsykiatrisk vård, utan det är bara sluten psykiatrisk vård, tror jag det heter. Ja, nu gissade jag lite, men jag tror att det heter så. Eh, vad gäller den rättspsykiatriska vården så är det då eh, motsvarande sluten psykiatrisk vård, men till följd av att du har dömts till ansvar för ett brott. Därav ordet rätts. Mm. Precis som för eh, den villkorliga domen och skyddstillsyn som jag har pratat om i andra delar här, så förutsätter eh, domen rättspsykiatrisk vård att straffvärdet först bedöms vara så högt så att det här borde ge fängelse. Eh, det vill säga det här räcker inte med böter. Och det är så Vissa brott finns inte ens böter i straffskalan så då är inte det ett alternativ. Utan då, är det, då är det fängelse eller de här olika alternativa påföljderna. Men för vissa brott så finns ju böter i straffskalan och då kan ju domstol välja att utdöma böter istället och då kan man liksom inte välja rättspsykiatrisk vård istället utan då, då räcker det med helt enkelt att det stannar vid, vid böter. Sen finns det ju då, kan man ju teoretiskt sett tänka sig då, att om du begår ett väldigt lindrigt brott som borde ge böter men du bedöms lida av en allvarlig psykisk störning så skulle man ju kunna kombinera då böter med att du eh, tvångsomhänder tas eh, inte inom ramen för då rättspsykiatrin utan för den vanliga slutna eh, psykiatriska vården. Vi är inne i 31 kapitlets tredje paragraf här och, och tittar på det här. Många funderar på hur länge den här vården pågår och ibland hör man i debatten folk som tycker att rättspsykiatrisk vård är ett alldeles för lindrig, en alldeles för lindrig påföljd. Och man argumenterar emot mot att välja det. Lite nyansera ska vi göra den bilden här. Det kan vara så att, att man kommer ut ganska snabbt. Om det är så att man inte har begått ett så allvarligt brott kanske så, så, så finns det ett tak på fyra månader för den rättspsykiatriska vården. Däremot så kan man förlänga det med sex månader i taget om det är så att man eh, då från eh, chefsöverläkarens håll anser att personen i fråga fortsatt är i behov av vård. Och, och då kan man ju tänka sig att man får stanna ganska länge om det är så att man bedöms som att man fortfarande är i behov av vård och inte det liksom klingar av eller att man inte lyckas med behandlingen så snabbt. Så patienten ska skrivas ut när chefsöverläkaren inte längre anser att vårdbehov finns som det står här. Så det finns liksom perioder då man ska ompröva det här. Men egentligen så, så finns det liksom ingen bortre tidsgräns för det utan man kan för relativt lindriga brott sitta inlåst ganska länge eh, på så kallad rättspsykiatrisk vård. Eh, sen är det så att eh, om det finns risk för återfall och här kan man också kanske titta lite specifikt på de individer som begår väldigt allvarlig brottslighet så, så brukar man döma då till rättspsykiatrisk vård med någonting som heter särskild utskrivningsprövning. Och där kan man säga att där har man då ingen in, inte på samma sätt i alla fall de här naturliga eh, intervallerna för att pröva då om man är frisk nog att släppas ut. Jag vet inte, det finns säkert någon, någon intervallgräns där också, men det är inte samma i alla fall om jag har förstått det här rätt. Utan här är det så att här sitter man eh, då oftast inspärrad eh, betydligt längre tid eh, och eh, då är det så att då är det inte chefsöverläkaren som fattar beslut om om när man ska släppas utan då är det förvaltningsrätt som gör det. Så då har man tänkt så här att när man dömer då till eh, rättspsykiatrisk vård med särskild utskrivningsprövning då ska det ligga kvar hos juridiken att avgöra när man kommer släppas fri. Jag är faktiskt inte expert på hur det här går till. Vi har ibland, eh, vi har något år haft eh, någon som tittar på, på det här i sitt gymnasiearbete vad gäller eh, ah, vad är det som påverkar det här beslutet att släppa någon fri från rättspsykiatrisk vård med särskild utskrivningsprövning. Det är då en, en, en om jag har förstått det rätt, en, en, ett läkarutlåtande eh, och sen så har då förvaltningsrätten att ta ställning till huruvida man ska släppa den här personen fri då eller inte. Eh, det här blir ju ett sätt att på något sätt markera allvaret också i det här som en som en straffrättslig påföljd, alltså som någon form av sådana här, ni vet, markera att man har gjort fel, lite hämnd, lite, lite kännbart straff sådär liksom. Att man vill inte lägga ansvaret eller beslutet helt på sjukvården att bestämma när man ska släppas fri, utan man vill behålla det inom juridikens värld och därför lagt beslutet hos förvaltningsrätt. Så ni märker sig inte jag, hundra expert, på det här utan jag hoppas, att, jag hoppas att det här är en hyfsat bra bild av vad ett psykiatrisk vård är i alla fall. Eh, oj, nu ska vi se. Där kunde ni se den, tror jag. Eh, det här är ingenting ni ska diskutera nu, jag bara skickar med det som en liten fråga. Eh, I Sverige så är det ju så att för att man ska kunna dömas för ett brott så måste man ha haft uppsåt som huvudregel. Sen finns det oaktsamhetsbrott som du kan dömas för om du har varit oaktsam, men annars är huvudregeln att du ska ha haft uppsåt till gärningen du har begått. Och då tycker jag att det är lite intressant att fundera på, kan man vara så psykiskt sjuk att man inte kan anses ha haft uppsåt? Och bör man i så fall överhuvudtaget kunna straffas? Det här framför jag ingen som helst åsikt utan vill bara sätta igång en tankeprocess hos dig. Om jag är så pass psykiskt sjuk, att den jag tror att jag dödar, jag tror inte att det är en människa utan en, en varelse, en demon, eh, det, det djävulen som, som jag liksom skyddar mig från sådär. Har jag då kunnat anses ha haft uppsåt till att ha dödat den här människan som jag faktiskt hade el. En intressant tanke som jag inte har någon som helst aning om vad jag själv tycker om egentligen. Jag tycker bara att det, det kan finnas en liten ett litet problem i att, att eh, anse att man alltid har haft uppsåt i alla fall och eftersom det är det som krävs för att man ska kunna dömas överhuvudtaget. Yes, det var lite kort om rättspsykiatrisk vård. Det finns självklart mycket mer att säga men vi håller vid det nu.